som är armen. Funkar den? Ska den upp lite? Att ge blod kan rädda liv. Hejsan, hejsan. Hej, några blodgivare på ingång idag? Det har vi. Okej, kul. Bra. Men då måste rätt blod gå till rätt patient. Och det är inte alltid helt enkelt eftersom många av blodets egenskaper fortfarande är okända. Jag ser min roll lite som matchmaker på något vis. Att hitta den bästa blodgruppspassningen mellan givare och patient. Och där har vi kommit en bra bit på väg, men vi har fortfarande mycket kvar att göra. Det gäller för Martin Olsson att förstå våra hittills okända blodgrupper. Via de röda blodkropparna kan vi dela in vårt blod i blodgrupper. De vanligaste känner vi till, men det finns ytterligare ett stort antal kvar att upptäcka. Och så länge vi inte har koll på dem går inte heller att alltid skapa den perfekta matchningen mellan givare och patient. Och det gör att det än idag finns en risk för oväntade reaktioner vid blodtransfusioner. Målet för Martin och hans kollegor är därför att kunna identifiera fler blodgrupper än de vi känner till idag. Först då kan matchningen mellan givare och mottagare bli perfekt. Och Martin har jobbat med blod ganska länge nu. Ja, det var här jag började jobba för 30 år sedan nu och mer än det faktiskt under medicinstudierna. Och på något vis var det något som tog tag i mig. Och jag har hållit på med blodtransfusioner och hur de ska anpassas bäst i patienter sedan dess. Det är intressant för att mycket är i grunden detsamma. Vi är fortfarande helt beroende av blodgivarens gåva. Men jag skulle ändå vilja påstå att om detta är grunden, så där det verkligen har förändrats, det är hur vi anpassar blodgivaren till patienten. Och det är ju där min forskning har kommit in. För många är blodtransfusioner det som håller dem vid liv. För när kroppen inte producerar det blod den behöver eller gör av med för mycket, blir patienten helt beroende av transfusionerna. Så är fallet till exempel för Charlotte Stode från Malmö, som behöver få blod var tredje vecka, år ut och år in. Det är ungefär likadant varje gång. I början så, jag tror att de första gångerna som jag fick blod så behövde de inte kolla av lika precis som de behöver nu. Så nu får jag vänta längre innan jag kan få mitt blod. Det är ju tyvärr ofta det som händer, att vi ser att man reagerar på de blodgrupper som finns och som man själv inte har. Och där anpassningen kunde bli ännu bättre. Och det är förmodligen det som gör att du får vänta, att vi försöker hitta ett blod som passar dig ännu bättre. Och det är också det som delar av Martins forskning handlar om. Att kunna dyka bakom AB0 och RH-grupperna för att med hjälp av DNA-teknik kunna upptäcka generna som ligger till grund för våra blodgrupper. Och på så sätt kan de nu hitta en mängd olika blodgrupper, vilket har lett till att forskarna hittar fler blodgivare med dessa ovanliga blodgrupper. Blodet är ju rött därför att det mest består av röda blodkroppar. Och de flesta som forskar kring det, de är intresserade av hemoglobinet och kapaciteten att bära syre ut i kroppens olika delar. Vi däremot har fokuserat på den röda blodkroppens yta och alla de molekyler, både proteiner och kolhydrater, som finns där. Framförallt så har vi intresserat oss för genetiken som ligger bakom dem, det vill säga varför får man olika blodgrupper? Vad är det som gör det? Våra gener. Men också vilka funktioner de har och vad det får för konsekvenser att ha olika blodgrupper. På cellytan på våra blodkroppar sitter en mängd proteiner och kolhydrater som har olika funktioner. Och små ärftliga skillnader i de här molekylerna avgör vilken blodgrupp du har. Vi har de välkända AB0 och RH-systemen, men man kan också vara A, B, AB och RH-positiv och negativ. Men förutom dessa finns det hundratals andra blodgrupper. En av dem är MAM.
Men att som Martin forska på MAM är inte helt enkelt. Det är nämligen världens mest sällsynta blodgrupp. Man känner bara till 10 familjer i hela världen som klassas som MAM-negativa. Och endast en av personerna är blodgivare. Men i just den här blodgruppen lyckades Martin och hans samarbetspartners hitta ett guldkorn. En helt unik egenskap som gör att man en dag kanske kan förverkliga drömmen om att odla blod i laboratorier. Till exempel märkte vi att när vi tog stamceller från de MAM-negativa patienterna och odlar dem mot röda blodkroppar, då visar sig att det blir mycket mer blod av det. Kanske upp till 5, nästan 10 gånger i vissa fall. Idag får man fram alldeles för lite blod till en alldeles för hög kostnad. Men genom att kontrollera den gen som styr tillväxten har Martin och hans team kommit ett steg närmare mot att i framtiden kunna odla blod. Så genom att undersöka en av världens mest sällsynta blodgrupper verkar det som att vi har identifierat en regulator som faktiskt är riktigt häftig upptäckt. Förutom genombrottet med MAM har Martin och hans kollegor också upptäckt 4 blodgruppssystem. VEL, FORS, SID och GLOB som alla har specifika egenskaper. Och vad det gäller blodforskningen i stort kan den leda nästan var som helst och bli mycket viktig för oss alla. Det har nämligen visat sig att våra blodgrupper kan påverka så olika saker som vilka infektioner vi får, hur lätt det är att få blodpropp. Och blodgrupperna kan till och med påverka risken för cancer. Det som är spännande just nu det är att försöka förstå mer av de nyupptäckta blodgrupperna som vi har publicerat redan. Och förstå deras roller både i sjukdom och i normaltillståndet. Och se om de kan förbättra patientvård. Men såklart kommer vi också leta vidare efter alla de nya blodgrupper som vi vet finns där ute. Det är ju det vi är bäst på.